Jakadovski turbin, 19 kilos vikt på helikoptern. Jag tror att de har 2,8 liter bränsle med sig. Hade för mig att det var fyran. Ja, det är inte möjligt. Men jag vill bara att den går tvärs om nu. Ja, men du hade ju satt den kärran på fyran när du var på här.